är sagan om tre svenska tjejer som hade flyttat till Norge. När deras mat började ta slut så tänkte de att fan, vi behöver åka hem till Sverige igen och fylla på matförrådet. Så de hyrde en bil på flygplatsen de jobbade på och tog en roadtrip över och handlade på ICA. Och här i den här videon så är allt dokumenterat. Den här resan resulterade i det här och det här. Även det här, det här, det här och det här. Så ja, rulla vlogg. Merry Christmas! Vi är på väg till bussen. Vi ska ta oss över till Sverige. Vi vaknade och det är snöstorm. That's why I'm sick. Sick of this. Sick of this shit. Vill ni vara med eller? Nu sitter vi på Starbucks. At my work actually. Åh, gud vad coolt det sitter. Och väntar på att vi ska hämta bilen. Det är snöstorm ute men vi ska ha lite varma drycker för att klara av denna dag. Vi har nycklarna och nu letar vi efter våran bil. Det ska bli jävligt kul. Smiley. Du, det kallar hon sina fans. Oh. Jag körde ut bilen från garaget och det blev kaos. Vi hittade inte utgången men nu har vi landat på McDonald's och snart ska vi fortsätta färden. Vad vi beställde? En McMuffin. Ägg och bacon. Vad vi fick. Ägg och sausage. Josef försöker köpa hash brownie. Jävla pundare. Jag sa hash brownie. Här sitter vi. Chillen. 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 Drick lite. Och smaka på den här. Mackfrappe. Den är god. Den är god. Mm. Det här har vi hittat på McDonald's. En liten shopping cart. Här ställer man drickorna. Sina brickor. Alltså nu ska vi se oss följa den här vägen tills vi är framme. Ja. Jag ska låtsas att jag kör. Nej, men nu är vi på vägen till Sverige. Jag ska break it down. Nu svänger vi in rodden. Vi bor i Norge där det är dyrt med mat och allt är dyrt. Men man får även mer pengar när man jobbar. När vi flyttade hit så kom vi med ett lass fullt med mat från Sverige som vi hade köpt för billigare pengar. Så nu behöver vi fylla på vårt matförråd. Vi gör en liten roadtrip av det hela. Åker över gränsen, handlar mat, alkohol. Basically everything. Vi fixar den musiken! Vi har musik, men vi har no bass. The bass is not here. The bass is lost. The bass is not with us. Och så blir det. Ja, we're all about that bass, men ibland får man leva utan den. I'm supposed to be locked up too. You escape, but I escape. Girl say hallelujah. Ooh. Girl say hallelujah. Wait a minute. For my cup. Push me. Push me. Girl say hallelujah. Girl say hallelujah. Stop the funk, don't give it to him. Stop the funk, don't give it to him. Stop the funk. Darling, don't be afraid. I have loved you for that. 2 mil till Torsby, kämpa. I love you for a thousand more. All along I believed I'd find you. Don't you worry now. Yeah. Woo-hoo.
did you do? Jag träffade min öga. Sverige! Vi närmar oss Torsby där vi ska handla. Semla. Vad hittar vi? Jo, en semla. Köpte vi hamburgare? Nej. Ska vi köpa en eller två? Hur går det här nu? Här är resultatet. Ja. Och så hyr vi en sån här liten jävla bil. Men lyckas vi? Ja då, ja då. Så 1, 2, 3, 4, 5 påsar här bak. Mm-hmm. Och 1, 2 semlor såklart. Och vi är fan inte klara. Nej, först ska vi äta, sen ska vi till PK. Mm-hmm. Det är planen. Bye bye. Nu går det inte igen. Nu är det matpaus på Sibylla. Gött, jag tog en chicky. Någonting. Och nu, Systembolaget. Vad tycker ni att vi ska ta? Jag tycker vi ska vanlig. Vanlig? Jävla basic bitches. Nu ska vi köpa tamponger. Ja, här hittar vi tamponger. Tamponger. Vi är klar med shoppingen. Vi har laddat hela bilen med vin och matvaror. Här bak. Vi ser inte riktigt bak, men who cares? We got food! Kan vi bara säga att Ida är en fantastisk driver? Ja. Hur långt ska vi ta och köra till Göteborg? Just a question! Nu är det fika, paus, dröm, godis. We're going! När Emma får bestämma musiken. Attack on Titan, varför du inte har sett den? Let's not. We're not gonna discuss. Det är... Oj lite! Turn up, turn up! Snitt! Den här låten inne. Här igen. Den här igen! Vi lyckades ta oss hem, nu ska vi bara packa in allting. Skål, skål! Vi har parkerat precis utanför. Sen ska vi åka och handla mer här i Norge, typ mjölk och sånt. Massa bags här och cirka, vad blir det? 1, 2, 3, 4 knäckebröd. För det kan man inte få tag på. Så nu ska vi tömma kylskåpet och få plats. Och ska hoppa lite, bland annat, lite glasögon. Mass transformation. Unga dam, vad håller du på med? Josefin Sandra Forsberg. Jag säger till Vivi vad du håller på med. Vivi! 10 minuter senare. Kind of want it. Just saying. Skidorna här, mami. Hej. Nu ska vi bara hem och packa upp allt. Jag går inte, jag hänger. Jag hänger. Det känns bra, nu är vi klar med shoppingen. Och det är bara att äta nu, det är bara att hugga in. Ben. Och nu har vi lämnat tillbaka bilen. Så ska buss hem som en jävla peasant. Ja, nu ska vi åka buss, det känns jättekonstigt. Men de lär checka bilen innan vi fick ta den och det var lite nervöst för vi har ju ätit på McDonalds. Men det gick bra så nu är det klart. Tack för dagen. Nu är det slut. Tack och hej. Tack och hej.